Jordens klimat är i ständig förändring. Istider har avlöst varandra och medeltemperaturen har förändrats med jämna mellanrum sedan jordskorpan stelnade för över 4 miljarder år sedan. Man kan ställa sig frågan om de senaste årens dramatiska klimatförändringar med översvämningar, orkaner, torka och jordbävningar som följd är resultatet av en naturlig process. Eller fungerar människans ökande energiförbrukning som en katalysator? Människans bidrag till klimatförändringarna är omdiskuterat, men ingen ifrågasätter nog att vi skyndar på den så kallade växthuseffekten. Växthuseffekten, alltså atmosfärens förmåga att värma jordytan, definierades redan 1824 av den franske fysikern och matematikern Joseph Fourier. Samtida forskare tog växthuseffekten på stort allvar och menade att människan måste överge den moderna industrialismen och senare konsumtionssamhället för att rädda planeten från undergång. Frågan var bara om det redan var för sent. En man hade en idé om hur vi skulle kunna vinna tid. Den tysk-italienske upptäcktsresanden Johnny Mancini Rosenthal var en autodidakt i alla avseenden och mest känd för sina framgångar inom musikarkeologin. I en artikel från 1947, 3 år före sin död, återberättar han ett märkvärdigt experiment som han genomförde i Sverige 1917 medan resten av Europa låg i krig. Hans fader, Lohengrin Rosenthal, hade av en slump upptäckt en serie uråldriga inskriptioner i en isgrotta på Svalbard. Efter noggranna studier och jämförelser med andra äldre skriftspråk framgick det att inskriptionerna på isväggen beskrev någon sorts ekvation som avslöjade existensen av mystiska väsen som enligt skriften skulle leva inuti isens kärna. Dessutom fanns en ljudvåg inristad i isväggen. Ekvationen och ljudvågen visade att en kombination av akustiska klanger och hög värme från öppen eld skulle initiera en process som avhöljer en akustisk port för dessa isväsen att passera in i vår värld. Mancini Rosenthal var inte främmande för det okulta eller esoteriska och han lyckades få till stånd några enkla försök på Ångermanälvens tjocka is. Resultaten är anmärkningsvärda. Detta unika filmklipp, förmodligen filmat av Mancini Rosenthal själv, visar hur ett antänt piano kollapsar av värmen och slår i isen. Det som händer sedan är omdiskuterat. Jag vet att du, kära läsare, inte kommer att tro mig. Men jag svär vid Gud. En varelse, nästan bara som en skugga, reste sig ur resterna av det brinnande pianot. Det såg ut som det dansade i röken som var uppblandad med ånga från den smältande isen. Jag har aldrig sett något liknande. Det var vackert och skrämmande på samma gång. Men det var också över inom ett ögonblick. Mancini Rosenthal hävdar alltså att det är ett av de mystiska isväsendena som för ett ögonblick uppenbarar sig på filmen. Men vid Royal Geographic Society i London avfärdade man honom som en bedragare och i bästa fall som galen. Johnny Mancini Rosenthal hämtade sig aldrig från den kritiken och kunde heller aldrig återuppta sina försök. I artikeln från 1947 är det en bitter gammal man som redogör för experimenten på isen 1917 och avslutar med en fundering om hur det kunde gjorts annorlunda. Nu, nära 40 år senare, har minnena falnat en aning. Men jag kommer tydligt ihåg skönheten hos det mystiska isväsendet som verkade leva i isens kärna. Kanske utom räckhåll för människan. Men det har dock slagit mig att vi aldrig tog fasta på höjden. Kanske skulle pianot släpps på isen från högre höjd. Det får jag aldrig veta. Johnny Mancini Rosenthal, Shanghai, juni 1947.